Hallå allesammans och hjärtat välkomna tillbaka till en med video. Som ni vet så har jag inte kommit ut så mycket videos. Jag ska säga jag ska också köra en video nu. Men jag kan också säga varför det har inte kommit ut några video. Mitt andra spelningsprogram buggar sönder så att jag får använda det här inspelningsprogrammet då. Men idag ska vi faktiskt köra Skyflag. Jag är med i lag röd. Nej, blå men ja. Jag tänkte. Ni hör inte nu i spelet för att jag mitt annat inspelningsprogram och det här hör man bara mig. Men vi lägger svärdet där, så där. Knuffet fick vi på svärdet. Det var väldigt bra. Japp. Men oj då, det här var ganska otroligt. Men men i alla fall, jag tänkte inte bara. Men undrar vad de där, där ligger vår, oh shit, det kommer. Nej, jag missar. Sådär. Var aj aj aj. Vi skiter på de röda. Var är de? Shit, vad långsamt jag går nu. Om ni undrar varför jag går så långsamt så duckar jag och som ni ser så om jag släpper duckknappen. Så springer jag så snabbt. Han var nära på att skjuta ut mig. Jag ska göra en liten fälla för dem. Här kan vi täcka för, vänta. Så. Aj. Men alltså. Jag ska kolla om jag får kan få knuff igen. Man för att få eldkraft måste man ha typ level, eller hur mycket level behöver man typ 10 knuff. Nej, jag tar knuffet för då kan man pryda av ut folk. Alltså jag vill ha knuff 2 faktiskt. Ja, ingenting i kistan. Vänta. Jag nös där. Eller kanske ni hörde, men kan vi göra någonting på min plåge? Okej. Men alltså. Jag har faktiskt sett att man inte ska spamklicka. Jag vet inte varför jag gör det då, men. Level 11! Du kanske inte kommer få så mycket när jag fick bara det där. Vänta, vad görs det här?
Det är typ... nej, han har också chantat. Den där spanklickar. Ja, den där dog. Det var ju nice. Men nu ska jag komma ut här. Så, vi klättrar upp här. Hejdå. Vänta, vem var det? Var det en röd eller gul? En röd eller gul? Nej, jag säger, varför gick jag in i inventariet? Där var det vi spånade. Nej, inte där vi spånade. Eller vi spånade ju här, men det är där man springer. Alltså jag vill vara i röda lätt. Det känns lite coolare. Men i alla fall, det här var nog allt för mig. Men i alla fall, det här var nog allt för idag. Glöm inte tumma upp videon. Och jag ska bara bli ursäkt för så korta videos. Men det blir så. Glöm inte att tumma upp videon. Glöm en kommentar. Och det allra viktigaste är ju att prenumerera. Och så får jag hoppas att jag får många visningar på den här videon. Ja, hej då!